Good morning. God morgon. Ny vecka, nya möjligheter. Måndag morgon. Vakar på vårt favoritställe på Hising, Island som många säger. Hising Island. Och vi åker inte upp till villavagnen den här veckan, det gör vi inte. Utan vi testar att ligga på rull denna veckan igen. Gör vi. För jag har varit hemma i 19 dagar nu, jag har varit ledig 2 helger då. Så att vi kan villavagnen nu, så att nu är det på rull igen nu. Nu är det andra veckan i januari är det. Och vi har ingen snö i Göteborgsområdet i alla fall, och det ska vara plusgrader framöver här, så att det passar perfekt att åka lite grann då. Vi börjar faktiskt med att ta en liten tur till Forsbergs fritidscenter i Hyssna idag. Det gör vi. Det ska bli kul. Ja, det ska bli kul. Ska spara in lite nyheter och sånt. Ja. Våran bil är ju 6 år på nacken nu, och vi har ju varit ute efter en annan bil ganska länge här nu, och vi var inne på en plåtis så vi bor året om i bilen. Det är mycket lättare att komma in på platser och grejer sånt där då, va. Men plåtisar är för små, helt klart. Man kan inte passera varandra bilen, så att sen kollar vi på större bilar. Har vi också gjort. Men då är det problem med parkeringar då. Så att den storleken vi har nu, den är ju perfekt då, va? Men vi kollar om det finns något likvärdigt i alla fall. Ja, det gör vi. Mm. Och innan vi åker härifrån så ska jag visa en liten film här nu, vad vi såg på den här platsen för ett tag sedan. Jag filmade, men jag hann rycka upp telefonen och filma det. Det är en sötchock. Titta på det och så häng med på filmen. God morgon. God morgon! Det blev ingen Forsbergs fritidscenter igår. Klockan tickade iväg där, och vi åkte till vårt smultronställe i Sätila Sand. Och det har vi gjort en film sedan tidigare på, så att kika gärna på den, gör det. Så jag filmar ingenting där idag. Vi handlade mycket igår och var på affärer och så klockan blir ju 3 någonting på eftermiddag, det börjar mörkna så att vi åkte till Sätila Sand. Så vi tar Forsbergs fritidscenter nu istället på förmiddagen, middagstid. Det gör vi. Ja. Då åker vi dit. Ja, nu är det imma på rutan här, så det brukar bli när man haft markiserna nere, va? Men vi har en sån här, har vi. En Kärcher. Fönsterskrapa som är uppladdningsbar då, så det funkar ju bra. Det är bara det att man måste dra den åt det hållet. Man får inte vinkla för mycket, för då sprutar det vatten för motorerna här någonstans. Det kommer någonstans vatten ut. Är det underifrån? Och här på sidorna här kommer det nog. Ja. Det bara skvätter ut, va. Så man får tömma den emellanåt. Den är kanon den här. Ska till din sida. Ja, då var vi på Forsbergs. Ska vi kliva in här först, men jag ska visa en sak. De har en toatömning utanför Forsbergs fritidscenter i Hyssna också. Så det har vi utnyttjat många gånger. Men nu behöver vi inte göra det, för att vi tömde faktiskt igår, gjorde vi. Så, går vi in. Ja. Var ska vi börja någonstans? Vi börjar här lite grann här på smått på de här. Dubbelbädd. Ja, dubbelsäng, ja. Ja, vi kollar på hobbyerna här nu, och det var faktiskt här vi köpte vår första bil, en hobby Siesta exklusive. Siesta 600, en 07, jag tror det var årsmodell. Köpte vi 2011, gjorde vi. Så vi är inne på vår andra bil nu.
Man vet inte om man vill ha någon hobby egentligen. Vi kollar några hobby gör vi i alla fall. Vi går in och kollar den här gör vi. Hobby Optima Deluxe T75 HGE. Det är ungefär det stuket vi vill ha, men jag vill ändå inte ha någon hobby egentligen. Men vi går in och kollar i alla fall. Det är ju trappsteg upp. Ja, det är inte bra. Undrar många gånger man slår ner eller tårna i den och så flyger man fram där. Och så är den lite bredare. Ja. Sittdynan här idag va? Och den är faktiskt längre. Ja, ja längre. våran slutar ju här någonstans va. Den är ju faktiskt en sån bit längre. Jag tror det. Bordet får stort där. Och förlängning på den också. Ja, man sitter ju faktiskt bättre i den nu. Eller här. Ja det gör man, det är mer plats här. Och så slipper man... Grått bord. De har faktiskt taksäng här också. Det är där vi är under precis. Jo, det är en taksäng här. Nej, det vill vi inte ha. Nej, det räcker med 2 sängar för oss. Ja, manuell låda, det vill vi inte ha. Det är frysfack här också. Men det är mindre frys. Jo. Ja, men jag har ju den. Kolla här. Vad fan har man ut den här då? Ja, kommer upp i sängen då? Inga problem. Fan vad högt det var. Men kolla där. Ja, så gör man. Så gör man. Och sen får man lägga den någonting här så jag kan ligga nära dig. Alltså, ja. Ja, bra med förvaring här uppe på det va? Det var det. Jag tycker du? Ja. Ja. Ja, du. Ugn har de också. Har de det? Japp. Ugn använder vi flera gånger i veckan alltså. Vi har gratänger och grillad kyckling och allt möjligt i ugnen. Och även pizza köper vi ibland och frysta pizza. Det är stort för det vad det ser ut. Ja, jag har på plats. Lika på den sidan. Ja, det var hyllor på den sidan. Oj. På den sidan var det hyllor. Kylskåpet var lite... Borde öppna på båda hållen eller? Jajamensan. Den går öppna på båda hållen, titta. Det är ju kanon. Och varför ska man behöva öppna åt sovrumshållet för? Ja, just det. Ja. Om man är törstig på natten. På natten. Ja, men om man druckit för lite på kvällen. Men där, man behöver inte gå upp. Nej, precis. Och så frysfack då. Ja. Här öppnar man den då. Så. Ja, men det var litet. Och det var inte stort det. Det är ju halva storlek vad vi har idag. Och dubbelt så stor frys idag, minst. Ja, kylskåpet är ungefär samma storlek skulle jag tro. Den är ju högre då än vårat. Men frysfacket är för litet. Ska vi gå in hit? Men det här. Ja, vi har ju... Ja, det är bara det. Det är ingenting man kan dra igen. Nej, det är bara en gardin det här, ja. Vi hade ju... Idag har vi en dörr då. Det är ju lite bättre kanske en dörr. Ja. Vi kollar dasset. Ja, här. Toaletten. Handfat. Bra med utrymme här i skåpen också i toaletten är det. Rejäl dusch också faktiskt. Och vill man inte stå upp kan man sitta där nere och duscha. Ja. Det enda nackdelen med hobben nu det är ju oftast troma i de här tror jag. Vi ser man ju luftventiler där nere. Ser man inte det här? Och det är tromapanna. Ja, det var gott om plats här framme då. Men den taksängen vill inte vi ha. Vi vill inte ha någon taksäng, behöver inte det. Manuell låda, nackdel. Men det är Fiats nya instrumentpanel och system där också. Så jag har stor skärm för stereon. Här var det gott om plats i alla fall. Ja, så här mycket plats behöver inte vi egentligen. Här får plats 10 pers nästan. Ja, vi går ut och kollar på garaget. I garaget då och ja, det var riktigt stort alltså. Men det är ju en 3,5 tonnare va så. Ska se här. Nej, 4,4 tonnare, det är samma som vi har idag. Då har man nytta av stort garage. Har man 3,5 tonnare så behöver man inte sånt här garage för då blir det blir för mycket vikt. Helt klart.
Garaget hos där får plats 2 stycken cyklar också, ser man ju. Man bygger ett cykelställe. Ja, vad tyckte du om hobbyn? 1 12 000 kostar den, som vi tittar på nu. Nej, det var grejer som fattades faktiskt. Och det var manuell låda på den. Och så var det Troma, vi vill ha Alde. Vi är så nöjda med Alde. Och sen manuell låda, som jag sa redan. Va? Ja. Det var lika långt som våra, 752 var det va? 10 cm längre än våra, men vi har ju cykelställ så våran är lite längre då. Vi kollar vidare. Ja, här är en Frankia Platin 2023. Tror att det är stort. Kolla garaget. Gå bak där och titta. Öppet här bak också. Ja. Det räcker ju gott och väl det här garaget. Ja, det gör det. Helt stort är det. Över 1 meter högt i alla fall är det. 1,30 kanske. 1,20. Ja, 1,30 är det nog högt. Och lucka bak så man får in cyklarna lätt. Ja, plus regnskydd. Vi ser vad det är. I 8400 GD Platin. Nu rasslar iväg 3 miljoner, det gör vi i våran budget i alla fall, men vi kan väl titta på den för det. Kolla luckorna. Herregud, den var ju... Kolla luckorna. Nej, det är för stor. Nej, det är för stor också för oss. Vi vill inte ha så här stor, det är 8,5 meter. Nej, då kommer vi inte fram dit vi vill. Ja, det är ju ljusklädsel, men de är ju faktiskt skinn. Så att det får man väck fläckar och sånt ganska lätt. Kolla. Ett dansgolv. Du, vi kan kasta bol här ju. Kylskåp, frys, ugn. Ja, det är också. Lite större än den andra. Ja, lite större än den andra, ja. Det är det faktiskt. Ja, det är våran storlek som vi har idag. Ungefär. Ja, det är det. Ja, en dusch här. Och hög säng här bak. Och mycket förvaring här bak med. Jävligt fin var den. Sen har du faktiskt både AC och Max Fan eller Troma Avent. Vad fan är det för någon? Jag vet inte vilken modell det är. Kolla här. De är faktiskt bättre. Ja, Eller blir det ingen kant? Nej, precis. Men de har en extra madrass där nere i garaget. Vad fan är den till för? Man kan lägga den här, tror jag. Ja, kan vara så att man får en helsäng istället. Ja. Ja, det är det nog. Så steget för de kortväxta. Ja, titta. Trappsteg. Ja, man behöver ingen steg här. Då du steg. Nej. Nej, vi har ingen säng där framme. Va? Nej, det är bara 2 bäddar här. Men jag behöver. Ja. Och det är inte riktigt. Det här kommer jag ju upp. Och ner kommer man alltid. Ja, varför tittar vi på den här? Men 3 miljoner. Titta. Och så en sån. Ja, det är det. En dörr. Det är vad vi vill ha i sovrumsdelen. Ja, det sparar man mycket värme på. Ja. Mycket, om man frikampar, sparar man mycket gasol på det. Det håller mer tyst. Ja, det också. Ja, det var riktigt stort här inne alltså. Men det är för vår budget som jag sagt tidigare. Ja. Ja, vi chillar vidare och kollar lite mindre bilar. Den var fin. Ja, var jättefin, ja. Mercedes, wow. Ja, vi går vidare. Kolla. Riktiga... Eller? Ja, det är metall här uppe. Ja, Men är detta plast eller? Är det metall? Ja, det är plast, ja. Ja, men den är metall. Det här, man kan väl ta bort den om den skulle krångla. Ja. Då går vi ner. 8,60 en var den här, vet du, det är för långt. Alldeles för långt för oss. Här är lite mindre. Frankia 1.7 GDG Neo 4,5 tonnare. Var det Neo vi kollade på en annan gång? Jo.
Men den kostar ju bara 1,1, 1,2. Den kostar 1,8 den här. Men den var grå inuti, va? Ja, vi går in och kollar på den. Inte lite. Jo, den är grått. Ja, vi går in där. Ja, det... Oj, det knakar. Det knakar, en ny bil. Det är ju inte bra. Vi tar med oss en lapp i alla fall, för det är ungefär här våran budgetgräns går. Helst billigare, helt klart. Titta. Här, den här. De är sönder. Handtag sönder. Ja, den är faktiskt ganska... Den är lite slapp. Ska det vara så? Ja, den är lite... Är den begaddad? Nej, vad hit nu? Ja, så har du sängar här bak då. Den är ju likadan. Då har du 4 skåp på båda sidor. Vi har ju 3 skåp idag. Men vi har lika mycket skåp, för våra skåp är ju lite bredare. Och sängarna är lika långa som hos oss. Och vi har 3 skåp här i 4. Det är ju mer skåp för det. Ja, till antalet och mer, men inte volymen är ju större. Ja, volymen blir lite större. Men gångjärnen är lite snyggare än våra. Lite kraftigare gångjärn. Dämpade gångjärn är det. Kolla här nu. Fan, så smäller det bara ju. Jävla instegsmodell. Har du sett det? Vitt kylskåp. Ja, det var, ja, den är ju så... Jag gillar inte den smalaste sortens kylskåp. Nej, inte jag heller. Jag vill ha bredare som vi har idag. Jag gillar att de är höga och smala, de är så jobbiga. Så grönsakslådor, där lägger man grönsaker på varandra. Men klart att vi ska avskilja det, vill säga då. Va? Vi har ju bred grönsakslåda idag, va? Så att man kan lägga mjukvara på ena sidan. Och den här. Och den är ju, ja, taket lutar där bak också, det blir mindre volym där bak. Frysfacket är för litet också. Ja. I sån här dyr bil, var... jag tycker inte det. Vänta! In med lådan. Då är hjul på den då, lådan. Ja, de var ju bra. Ja. Frankia i7 GDG Neo 4,5 tonnare. Just det, Marco. Det var ju den. Ja, det är toaletten här då, vet du. Det är skit. Den kommer att gå sönder i... Toaletten måste vara i det läget när man duschar och även när man byter kassett. Så den kan inte alltid vara ute som man trodde det skulle vara. Det är skafferi. Skafferi? Ja. Så att toaletten är lite konstig här. Jag vet inte, så ibland dra ut. Ingen aning, jag vågar inte dra i den. För jag gick på någon sån här stötdämpare eller någonting. Den här också. Inte en skena då? Där har du den då. Du ska tätta händerna och ta ut den. Och så, om du ska använda toaletten så måste den här in varje gång. Så att det är liksom fram och tillbaka med de här hela... Oj, här är just det också. Så nu är den stängd där. Och den är nog likadant. Så drar man ut den. Ja, och i det här läget så använder man toaletten då. Men sen ska man byta kassett så ska den in. Och det här kommer ju krångla på... Det här kommer krångla på bilarna. Det vill jag löva. Jag tror jag på den också. Men då blir ju duschen större också. Det blir det ju. Ser du vad jag ser där uppe? En taksäng. Nej. Ja, vi vill inte ha extra vikt. Tyvärr. Jag har hellre skåpsluckor runt hela chassit där framme och sen ett panoramafönster. Jag har hellre. Det väger betydligt mycket mindre än en säng i alla fall. Nej, en säng behöver inte vi, en extra säng. Då faller det här bort direkt då. Då lägger vi tillbaka den lappen direkt här då. Om vi inte går att välja bort sängen i och för sig. Ja, nu går vi in här i en Frankia 890 GDB Titan. Den är ju 600 000 billigare än Platin. Platin heter det, Platin. Platin, ja. Platin, ja. Men då är det Fiat då istället för Mercedes då. Men den var... Den är för lång den också, 9 meter, 8,90. Men vi kollar på skojs skull. Fiat automat. Gott om plats. Det är ju som ett vardagsrum det här ju. Kolla, dansgolv här med. Jädrar vad stora de har blivit på golvytorna med Frankia med nu, tycker jag. Ja, jädrar vilken dusch. Det var stor då.
Ja. Ja. Här är någon typ av handdukstork eller? Jag tror det. Värmesystemet går där och... Ja, det var... Läcker. Heltäcksmatta på toaletten. Jag går runt dit. Den är ju formklippt efter toaletten också. Går under dörren precis. Det är häftigt. Idag har vi en separat matta i toaletten. Det är gött att ha fötterna på något varmt när man sitter där. Vad säger du? Ja. Vad är det? Wow. Kryddor och sånt. Ja, det är det. Ja. Jajamensan. Eller skafferi. Någon mindre bara. Ja, men kryddor. Ja, det kan man ha. Så inte de åker. Ja. Bland annat. Här har de den storleken på kylskåp som vi har idag då. Dometic. Jajamensan, det är båda storlek. Ja. Men vi har en fack i dörren också. En hylla. Sen har vi ett galler här då. Titta vad fint. Vad fan öppnar den då? Här. Nej, här. Så, uppåt. Jag vet inte. Jag tycker neråt är bättre. Ja, det var mycket bättre. Precis. Ja, det är rätt höjd på den också. Höjd. Men jag tycker faktiskt att våra lucka är bättre. Den öppnas neråt. Jag tycker det är bättre. På något sätt. Jag vet inte. Nej, låter osagt. Kolla kylskåpet med. Ja, samma storlek som vi har, exakt 3 hyllor där på dörren och så. Jajamensan, 3 Man kan galler. flytta de hyllorna. Ja, det kan man göra. Och så dörren kan man öppna åt båda håll. Titta. Ja, Det är kanon tycker jag. det är garderob. Ja. Tror jag. Sen undrar jag ibland varför har man en stång längst upp? När de här hyllorna är fasta. Var kan man hänga det här strumpor eller? På tork eller? Du kan inte hänga skjorta där. Det är bara 20 centimeter här emellan. Ja. Det är någon som inte har tänkt till det. Ja, helkroppsspegel. Ja. Kan man se hur slank och fin man är ibland. Kan du spegla dig när du går till stranden? Ja, Ja. det kommer jag göra. Ja. Ja, här har du kommandocentralen. Det var det kommandocentral. Kolla, där också. Jajamensan. Man kan ju utsätta mjölk och så här. Va? Nej, det gör man inte. Ju, Det brukar man ha i kylskåpet annars. man kan ju sätta... Ja, kaffe, sådana grejer. Kaffe, tepåsar, lite Det är konserver. faktiskt jättebra. Den går inte att dra va? Nej, det hänger manduker va? Ja. Du, det här var faktiskt bättre för här kan man ha slevarna bredvid. Och så har man bestickorna här. Och i kastrullerna där nere då, den är ganska rejäl också. Ja, soptunnan där. Ja, det var skitbra. Så, det Så, när ska vi köpa den här då? Nej, vi har 2 349 900 på kontot. Ja. Vad är det här då? Jo, nej. Jo, det är extra gasol. Du använder aldrig... Det är ju... Det är om de drillar över. Ja, antagligen. Jag vet inte varför det är ett sånt jävla hål där. Nej, men du... Stack mig. Det är en extra platta. Du använder aldrig 3 plattor. Använder du 3 plattor så drar du upp den skivan där. Det är nog för att om det skulle trilla över någonting så Rinner ner lite. rinner den Ja, ner. så är avlopp där. Du använder aldrig 3 plattor i en Husby. Man gör inte det. Sällan, Nej. väldigt sällan. Och det här tycker jag faktiskt bättre än glasskiva. Vi har ju glasskiva idag här. Det är ju helt skit i det. Metall och plast. Ja, den är metall ja. Och det är plast där. Men det är ju bara att skruva av denna tror jag. Byta det menar du? Ja. Nej. Nej, det är så... Utomhusdusch i rutan där. Kan du duscha ut? Du har alltid tjatat om utomhusdusch. Nu har du en där. Kan jag sträcka slangen till där så tog vi grannens sida där och duschade när de äter frukost. Ja. Men det här? Här har de tv-kontakt alla fall. Jo, tvn kommer på taket där ja. Den är nog elektrisk eller? Ja, jag vet inte. Nej, det är någon plattsatt Bluetooth-satt park.
receiver, Ja, panel, men motor. det här kommer nog ner från... Det är massa för kretskort och skit. Jag vet ingen aning vad det där är för något. Ja, där är tvn i varje fall. Ja, där under i tvn i alla fall. Och så är det säkert motor på den man drar ner den med. Jag tror det. Där står tv. Det stod för litet. Det står för litet. Ja, där står tv. Trycker man på den så kommer tvn ner. Och då har du jävla bra plats att sitta här då. Titta, bra plats att sitta och kolla på tv här då. Och stor tv också. Ja, ligga här och... Ligga. Du ska inte sova, sängen är där borta. Här kan man kolla på tv. Jag sitter på den här sidan och så har jag mitt ölglas här och jag har ingenting. Nej. Vatten. Nej, det var en fin bil denna också. 2,3. Men det är lite över vår budget också, tyvärr. Eller vinglas. Ja. När jag dricker. Nej, det var fin den här bilen också. Men de är för stora, tyvärr. Ja, tittar upp. Men man kan väl beställa en sån här bil utan sån? Taksäng. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag tror det. Ingen aning. Jag vet inte. Inte den här, för det här är ju lagermodell då. Men de säljer, om du ska köpa den här så får du den om några veckor ifall du vill. Ja, det är klart. De har ju nästan lampor här runt om. Ja, visst är det fint med en stor och fin bil, va? Men hur fan ska man åka i Europa med den? Ja. Så vi gör. Vi bor i bilen nästan dygnet runt. Ja, vad tycker du? Ja, den var fin. Den var jättefin. Den har allt vad vi behöver egentligen. Förutom Mercedes då. Men Fiat då, men den är ju den nya växellådan och Fiat har ju haft nu i på 7:e året nu och vi har inte haft problem med den. Nej. Fast vi har en robotlåda då. Men vi har inte haft några problem. Nej, inga problem alls med bilen. Och Fiat-verkstäder finns överallt. Mercedes kanske har mer problem med Fiat. Vem vet? Ja. Fiat och Kato är ett gammalt välkänt varumärke så att den borde vara välutvecklad bil, motorn. Ja, vi kollar vidare. Ja, duscha och rejäl med. Vi drar in Eurojackpotten på fredag så kommer vi tillbaka hit sen. Här är det samma då. Med... Ja, en stång där uppe också. Jag vet inte vad den stången är till för bara. Jag tycker den är helt onödig. Ja, men man kan väl flytta på de här. Ja, de sitter ju fast. Jag vet inte. Varför? Ja. Ja, de hade både AC och sån här propelltopp. Är det inte små sådana? Du, de har en hylla, de har en kant här. Så lite grejerna har de lagt ut. Ja, det har vi idag också. Nu är det bara där. Och en liten kant här. Den kanten är där. Här också. Det fanns gott om förvaring i köket eller vad? Det här räcker ju mer än väl. Fan, min förvaring var vad jag villavagnen är. Oj, så. 2,3 med denna modellen. Och den är ju fullutrustad så att man behöver köpa till någonting. Och där har du lilla hyllan, ja. Med... De har tänkt på allt. Ja, där kan lägga kryddor och sådana grejer. Kolla här. Så något som inte vi har idag. Sånt. Ja, men det är till för att ha en hylla när man har sängen nere. Annars har du ingenting där. Ja, det kan man ju väl ha. Ja, när man har sängen nere så har man förvaring där med sina telefoner och böcker kanske. Böcker och så. Ja. Eller bok. Men vem fan sover där framme om man har säng där bak? Det är bara vi två. Men jag tror att man skulle kunna ta ner den här. Ta bort sängen? Ja. Ja, undrar hur mycket rabatt man skulle få då. Ja. Lika mycket som en hästens säng, 100 000. Nej, det får man inte. Men den enda nackdelen med den här är att det är vitt. Ja, vitt är inte bra egentligen. Men det är skinn trots allt. Ja, men man kan ju inte hålla på och Det går att tvätta av dem. tvätta av dem all sand och grejer som blir när man är i öknen. Nej. Ja, vi kollar vidare. Nu har ni varit med oss på Forsbergs fritidscenter. Och vi var där ganska länge. Den dagen var vi. Och vi får inte plats med allting i samma film här så att äventyret kommer fortsätta.
Tror ni att vi kommer att komma till skott? Ja, det får ni se i nästa film. Det får ni göra. Häng med! Häng med!